Ja, det är bra. Nu är vi på, va? Hej! God jul, Fredrik Tolk här. Buzz Lightyear. Julen som sagt. Det är ju barnens tid, eller hur? Och då kommer jag osökt att tänka på mina kära barn. Ja, ni vet, man brukar få små presenter på jul. Jag har blivit så bortskämd med teckningar och små sådana här djur, förstår ni? Sådana där små djur som de har gjort på dagis i salt och lera. Jag har fått små tomtar och toarullar med olika, du vet, mustascher och sånt där. Men sen så har jag fått, ska vi se här. Här ja, precis. Jag har fått lite andra sådana här saker. Vad är det här då? Titta. Ja. 50% rabatt. Den är pappa värd. Ja. Titta på den simhopparen där. Är det Ulrika Knape? När var det? Det var väl OS. Så var den här. Jag vet inte vad ungarna tänkte på. Jag fick den när de var två. Kossor, jag vet inte. En halv natt. Mardrömmar, vad vet jag. Lägg ett bud, vet jag. På allt det här. Gå in på Stadsmissionens webbshop. Och lägg ett riktigt attraktivt bud på de här, eller gå in på deras webbshop och se om det finns några riktigt nödvändiga julklappar som gör nytta. Kära vänner, mina barn alltså. Pappa använder inte slips. Det är tufft. Pappa använder inte slips. Pappa använder inte slips.